eftermiddag? Ja, precis. Det vi satsar på att försöka ta en seger då istället. Gjorde du allt för att komma förbi här under sista varven? Alltså, jag försökte ju verkligen komma förbi honom, men att han är ju tajt och var snabb där, så det var viktigt att vara snabb på. Så jag hade svårt att komma åt honom. Gjorde en bra start? Ja, hyfsad. Kunde vara lite snabbare. Vi syns igen efter i eftermiddag. Det gör vi. Tack. Och Wernersson har ju faktiskt pole position då i eftermiddag. Han har den snabbaste tiden, 06.01. Yes. På en tredje plats, Mattias Lindberg. Grattis. Tack. Kan du ge en liten kort resumé av ditt lopp? Ja, jag fick ju en knuff i början och kom lite ur rytm. Men sen så hittade jag tillbaka den och höll tredjeplatsen in i mål, så det var bra. Du var bitvis hårt uppvaktad bakifrån. Ja, det var ganska hårt, men jag hade det under kontroll. Grattis. Tack. Jag ska revidera mig för omgående här. Det är ju Marcus Fluck som har den snabbaste tiden. 05.98. Han gick faktiskt under 1.06. Okej. Så att det är näst snabbast på Andreas Wernersson. En P2 alltså som gäller för Wernersson. Marcus Fluck 05.98. 50-placerade Fluck snabbaste tiden alltså där. Och när det gäller tiden där bakom sen så är det Mattias Lindberg som startar P3. Och vinnaren Kevin Engman först på en fjärde ruta. Då tar vi med oss pristagarna och även våra danska vänner upp till prispodiet för att förrätta prisutdelning. Fan, man inte kan zooma. Jag hittar inte.